på solidaritet. Vem är det som vill stoppa våld och kriminalitet? Vem är det som står upp på folkets yttrandefrihet? Försvaret är mot övergrepp och brutalitet. Vem är att rösten här inte är en mänsklig rättighet? Vem hjälper världens fattiga som är i nöd och svält? Vem ser till att vi kan leva i fred och värdighet? Finns inte många andra stater av vår dignitet. Staten, svenska staten, är så inkluderande, så omhändertagande, och hela världen vet att staten, svenska staten, är så kärleksgivande, så fredsbevarande. På fattigdom och skapa tillväxt, vem har byggt upp välfärden som är världsbäst? Vi ser samhället med kunskap och kompetens, som upplyser hela världen om att vi är bäst i test. Vi förhindrar dig att leva under ekonomisk press, hand om din psyke och lindra din stress. Var rädda dig från kolera och skyddad från pest. Jag gör som Staten säger, du bestämmer dig rätt. Staten, svenska staten, är så inkluderande, så omhändertagande, och hela världen vet att staten, på vår planet. Vem vill att vi ska äta nyttigt och integritet? Vem har skapat förutsättningar för trivsel och frihet? Och gett dig rätten till en egen framtid och frihet. Vem har en unik bilden och unika möjlighet? Att jobba bara med och tjäna delaktighet. Betala skatt och leva livet i frihet. Ditt hjärta borde vara fylla tacksamhet. Till staten, svenska staten, som är så inkluderande, från spionage och desinformation. Vem räddar alla kvinnor från prostitution? Vem låter dig utöva din tro och religion? Vem har du att tacka för din lyckliga morgon? Vem vill att män och kvinnor ska ha det lika fett? Lika lön för alla borde vara en självklarhet. Så länge män och kvinnor blir det ingen frihet. För vita män att utöva din sex
har religion. Vem har du att tacka för din lyckliga barndom? Att män och kvinnor ska ha det lika fett. Lika lön för alla borde vara en självklarhet. Så länge män och kvinnor blir det ingen rättighet för vita män att utöva sin sexualitet. Om vi lagar sex finns det någon mänsklig rättighet. Det är helt okej att lycka efter kärlek och närhet. Att utan samtycke måste ses som våldtäkt. Att förgiva sig mot kvinnor kan väl aldrig vara rätt.